Kan du lösa en grej till mig? Jag har aldrig fått en puss innan. I alla fall på kinden. Kan du få det? Alltså en kram på det. Tjena allihopa, Havkungen här igen på Mattes kanal. Och idag ska vi haffa ännu mer grus, fast på bättre sätt. Hej tjejer, kan ni stanna lite? Alltså jag behöver verkligen hjälp. Alltså, jag är oskuld. Och jag skulle väldigt gärna ha hjälp med att få bort den. Alltså. Eller? Är du på? Du kan ta min nummer om du vill. Eller? Bra va? Så kan du bara skriva in ditt nummer. Tror man kan få en puss på kinden? En kram i alla fall. Ursäkta mig. Tror du jag kan få ditt nummer? Nej, tyvärr. Ha? Kan jag få ditt nummer? Money. Money? You need money? Eat money. You know, you can eat like en kronor. It's very much money on them. Yes. Yeah, you know, if you eat them very much. Yeah. How is your name? Can I probably get your number? Huh? No? Get your finger, money. I don't have money, I'm poor. Oh? Yes. Inte food. Yeah, I don't have food also. Men ni tjejer, alltså skulle ni gå på en trekant om ni skulle vilja? Nej, det är lugnt faktiskt. Vadå då? Det är lugnt. Alltså, jag och ni två liksom. Jag har hittat ett hotell lite närmare hit också. Nej, det är lugnt. Säkra? Ja, helt säkert. Kan jag få en kram då? Ja. Kan jag också få en kram? Ja, ni var väldigt söta i alla fall. Jag kan inte få ett nummer. Tror du jag kan få ett nummer? Snälla, alltså du är väldigt snygg liksom. Jag tänkte liksom, det är värt liksom. Får man ladda upp det här på YouTube? Ja, självklart. Hej tjejer, kan ni stan här omkring? Vad behöver du? Jag söker ditt nummer. Jaha. Nej, men vänta då. Alltså seriöst, hallå, jag behöver verkligen hjälp med en grej. Seriöst. Hallå, ja, jag vill ha en bulle. Jaha, okej. Okay. Kan jag få en puss på kinden? Alltså det skulle verkligen lösa mitt liv. Hallå, jag är du. Jag kan inte vara din mamma. Precis. Kan inte jag få din nummer? Nummer eller någonting? Nej. Alltså inte ens en puss på kinden. Det skulle verkligen lösa den här videon till att bli 50 000 visningar minst. Snälla. Nej, varför gör du så här? Ja, men en kram i alla fall. En kram och en puss på kinden. Nej, en kram. Okej. Okay. Ursäkta mig. Kan ni... Ursäkta, gjorde det ont? När det föll från himlen alltså? Nej, verkligen inte. Okej. Okay. Kan du lösa en grej till mig? Jag har aldrig fått en puss innan. I alla fall på kinden. Kan inte få det? Alltså en kram på det. Ha det så bra. Kan jag få ditt nummer? Nej. Varför? Jag vill inte. Kan du stan här omkring? Ja, sådär. Nej, alltså jag vill ingenting. Jag vill bara snacka med dig sen. Men alltså, du är med sig att stanna då. Fuck my life.